Mikrofonen. Hej och välkommen till mikrofonerna. Detta är ett poddvarp som vi sända Anna kan fråga. Evni är frukt och fjällbröd. Det är allt det kvätt som är framme för tøyna och för gäster vi tar. Vi tar oss om spännande vidskifter som du inte hör om kanske så näck för era stände. Men mitt namn är Bo Tyrell. Välkommen. Och i mikrofonen hästfär hittar vi någon annan än Jens L Thomsen, tónleikaframleiðarin och ljóðlistamaðurin som kommer från Innan Glyvur men som har bor i London och var utbyggd sig här och arbetat här. Han är särskilt känd från bachelor Orka och en ser avvärd bölkur och experimenterar i nek framvis gjørdi och har gjort nek nybrott innan förska tónleik och är känd nekvastan. Och han säger från sin arbete och sin hugsan innanför tónleik och ljóð och list och de tingen runt om det. Han har gjort nek avvärst arbete nek ljóðmyndir och sen nu senast till dømes så gjørdi han inte minst Estrøya-tunnelen ljóðmyndina. Du gjorde en master innanför akustik. Kan du fortælla lite om vad det var alltså? Var det London? Det var London. Jag hade det var jag hade det var en sån alltså något naturlig progression av en intressen annars som jag har haft. Så att jag har en bachelor i music technology eller tónleik och tøkni. Akkurat. Och det är alltid alltså det är fascinerande med scenet alltså för så vitt scener i bättre tónleik. Det är att det är matchen mellan tónleik och tøkni ganska vill säga. Mhm. Kvart hur tøknin samspelar vi tónleik men så ösnen ju mer för en nöjda så var det också matchen mellan tónleik och visent. Okej. Det följer ofta att jag har på en kvarmän och för sen ju och matcha och såna. Mhm. Mellan tónleik och visent. Så det här som är en skärmar och grunden till det för att läsa akustik som ju är visent då. Mhm. Det var för att det dyker alls ner i visentliga parten. Det vill säga jag utan tónleik för så vitt. Ja, okej, ja. Och skilja den parten till folket. Ja. Och det är helt andra premisser som du så granskar utifrån på en måste ta på det särsta så kliniskt som det är så. Akkurat. Så det var nog så bevisst väl för jag granska den parten och så jag också om jag skulle få mer lista vägen så jag skulle ta en master men jag fällde faktiskt att det gav mening som är att läsa eller så där och granska och visna parten. Ja. Och så kanske vi ska läsa en PhD så Akkurat. att så nämligen att ta för att granska lista parten mer och hur sen relatera till visna parten av yoga. Ja, ja. Men det är nog så störst lopp alltså hvis man hycker alltså tojemässiga. Människan här jag minns ta jag vill vi också om det som yngre. Vi det är säkert nog så gamla lugga. Det är säkert inte äldre men tojen gånger ju och ta i tid var i välmakten mot det sagt klickcase. Det spalt bass här och det var det om temontet det var stort att han att du först till London att studera tónleik. Var det det? Jo, jag hade att alltså intressen som jag har för tøkni. Hon sprattade som besör när jag tog arbete med gjørdi då att vi det spelade ju ner bachelor. Det var ju inte så att spela bass i en rockorkester men så vann vi det prefererar och skulle i studio. Mhm. Och det var jag var faktiskt började Arne. Jag hade en liten harddisk recorder som satt upptag vid. Jag minns du vart nog så teknisk ja. Ja, alltid intresserad med ren. Och sen bara att festa också. Jag hade faktiskt känt för att app sank in en plast i fjörden. Ja, ser du det? Så jag hade en fascination vid att festa också av band som du omgående kan höra efter. Det är alltid
Det är alltid det fascinerar mig. Jag rockade det kommer från Toy faktiskt. Det visste jag att Abbe är Gina Platt. Han har hört jag hört så inte platnar för fest för 2 månader sedan. Wow. Han har varit inte han faktiskt bortbliven och så kom han så vi det lite sen i flöjor. Och var det danskon eller Det var förskon. Förskon, ja. Alltså han var føroyingur aftur, no? Ja, heter så hej östna danskarna på men det var så först att Han först, ja. Vad var det för det kan göra det upptäckt det och det var andra sankar. Han hört till brödsankorna och hur ser han? Aftur. Men det kallar han Paul Paulsen. Okej, ja. Ja, men det är väl stort att höra sådana som du minns från förra och som Abbe nu spelat in och sjungit in. Vad sankar det? Det läget att i livet var det. Okej. Som är en salmor ur sammanbörsen till brödsankorna. Och du minns det att du hade hört det hur svårt att höra det aftur? Alltså men han lever så i slankare så det var jag vet inte hur man ska förklara det stort. Nej. Du ser väl så där en upplevelse. Det går sig akkurat det akkurat som jag upparbetat i hötten jamar och så hörde jag där först ut. Så det var hantliga känsloborg alltid och jag kan säga och inte att då att man inte är att han lever i slankare. Och han synger i livet och vet och jag vet inte att och så är det till jag kan göra som ju har som upptäckt och jag skulle känna till att han gör som han är upptäckt en rikko av förskon Salmon Bay King och Sank och allt med det han är som han för Lomax kan man nästan säga att han är runt och festen ligger och det har alltid ösnigt fascinerande det är inte det har alltid faktiskt ösnigt inspirerande till arbetsmanager så det har försökt ösnigt inspirera mig. Ja, det kan skilja. Och det att han så upptag upp men det är så en sån kombination som är bara kan glädjas om att det hänt det passar med när jag lite över upp men Stort ja. Men Jens, du spelade här vid Kritikaks minst det varför kom att till det och så för till London. Vad var det som fick dig för här till du för en studiespela och så blev det mer du var långt tekniskt mindare syndrom men så blev det mer. Nu vill du organ för morgon och för till London men inte så vanligt. Alltså jag var inte något snäcka gjördi så sånt men du har det var som om att du startade en trend eller var vill starta en trend här alltså. Ja, jag blev så fascinerad av processen vi upptäcker vi lyckas. Så vi upptog första plattan till Högna Lysberg. Ja. Jag upptog försäljliga plattor men det var den första som jag menar vi var en det var inte kan man säga som klarade sig så helt enkelt. Hon var så utgiven så på inte först det. Men grund till valde för att London alltid hur man för Danmark också då kan ska ösna ja men jag har alltid att jag är alltid fascinerad av boen. Jag följde som var tåg och när till jag var touchar gammal. Jag minns ta sig så punkrockare nu grön och mohawks och de hade secrets när vi är någon mest med chat och mitten allt det. Jag minns det kom hem att det tecknade då för jag är att det var fascinerande av så jag hade det mentala fascination av England och London som jag har haft ösnen tar vi spalt och vi täcker så vi var ösnen inspirerade sån som Massive Attack och Portishead och så som akkurat och till allt ett ängst sound men ösnen så som Pet Shop Boys och negativt som Jack Fish i England som är ett annat så jag har alltid bankramat också vi ses skulle lära upptäcka eller så vill gärna vara vi till omkvarven som har antologen som är fascinerande och som inspirerar mig. Och det så det är inte bara lära handverk men också eller och kvart ska bruka handverk till. Då tror jag för att läsa och att och för att läsa hur man framlägger plattor. Hur man fann ett sound som är dumt eller så. Ja, och så arbetar du samtidigt med du läser gjördi ja och i ödlan för alltså det kom några snägga plattor här du att vi oss nu så kom sort och en sort
Orka och sånt. Det kan man inte låta vara vid nämna. Det var så speciellt. Alltså, här var det sån här ljóddesign och något. Ja, alltså jag gjorde det var särskilt tvär platser som jag går på nu minns som kvällde som var några min värld tar jag går till första tiden och det var bortsett från Thomsen och Gjørdi som är framlagda. Nämligen. Hon kom ut jag hade tvär husuppgåvor faktiskt sista året. Det var så den ena och hin husuppgåvan det var levande öja till Orka. Ja. Det var väl bara öl över det bachelor gesture. Hur var det som vi det var bara Torfen och Olav då? Jakobsson. Torfen Olav Jakobsson tar var så var han andra så. Ja, eller jag halt låt mig köra jag halt jag tar skriva åt det mesta. Ja. Och så arrangerar det som böcker. Akkurat så. Så att det var Knut Haberg Eström och jag kan resa Brunne. Och Nils Jakob jag kan stå. Okej. Det är fantastiska böcker. Alltså det var förbi spännande sound och spännande toner eller så stämningar alltså visst intressant alltså men de öle väl det stack ordentligt ut alltså. Ja. Det är en spännande böcker att arbeta vi tar alla minns mån till något annat som är upptäckt alltså minns det att tar huxa och jag som designer eller så. Så tar sneaker och tonleik snack mer än att tar skuld och kan säga man tar inte så personliga explorativt eller så. Nej. Här som tar granska instrumenten så men så blir det design och det är stramt design och att arrangera det. Det vill säga alltså ljóð skulle vi bara sända mat. Ja. Eller att har vi kört extra okej så tar du en solo här och så jammar vi den last och så får vi nästa stitch så efter det tar en extra mer design löms trumspelaren spelar så spelar han ett beat och så är det här sen beaten spelar han åt i versen och ett annat jag syns som du just elektronisk tonleik faktiskt. Så på den måten var det det är stramt arrangerat så att den helt just. Och samarbete just det samarbete vi tar sig stramt arrangerat det blir vi hänger men bara stått laga för skilda dåligt alltså kvärt visst det samarbete vi och kan mer traditionella bölka. Hur så vill du ta haft arrangerat i mån till det visst du säger inte gjort det stramt hur säger det så över det för motsatsen här och tog ju vill det vara. Jag har alltid synt det här att det följs ofta som det var kanske man kan säga att rytmsektionen var också loopbaserad och det som var en viss stramt är att hvis du spelar akkurat du får takter så är det att samma du spelar alla minuter eller så. Ja. Ja. Du får inte ge lägga till en personlig variation i tv eller så. Ja, nu är vi. Ja. Okej. Här ser man som utslutet eller onejus. Så att ni kvart är essentiellt för att göra det värsta på det och så gör vi det och så att så är det och så vi får att akkurat att för göra några flotta kryllor här det nej ornamenten är faktiskt då skåren bort. Ja. Ja, nu har det skilje, ja. Det är det visst du spelar som en singer-songwriter så vill det vara ett första möte kanske att du vill räna att visst du sitter vid en gitarr bara och voice och inte annat. Så det kanske väsentligt övt så det vill jag bara en motsatt. Då vill du kanske hellre räna för som du variation i det du görst. Du tar det bara en ta tolka de mer kanske. Ta det mer där, ja. Det också att du spelar uttryck och akkurat fram så och ja. Det är kanske synd hvis vi tar det som motpolar så är det kanske hin ändan alltså. Det kan gott vara. Det kan gott vara men jag vet jag hade jag några spörsmål och image Martin Jester tar kommer fram vid att man nämligen jammar. Men ja, nämligen det var öle jammot samtidigt. Det var nämligen det var hej intryck av. Jammar jag inte vitamin så det var helt stort ordentligt upplevelse alltså. Ja, nämligen. Men så verkar det som att han löjne skuld ner så blev det också effektivisera det samtidigt. Ta var det handlar om simpelt. Man visste kan man göra det kan man vill till och så vidare.
Men det är en mat ja, som jag nu vet jag inte om du arbetar akkurat så, men det är också en mat som jag brukar efter nämligen onkel folk kommer finna på upptäcka en onkel plats som vidare just som ett Leipzig som Orka gjorde ta och jamma vi faktiskt bara vi en förra dag upptäcka allt. Och så att man så skör vi det samman, kodar det samman. Ja. Visst det. Och så var redigeringen blev det avgörande. Ja, sangskrivningen ligger för så vitt ur redigeringen att du eller vi arrangemangen så att du arbetar på samma. Men jag vet inte, det blir synd spekulativt chamber. Jag måste arbeta. Det känns jag minns inte 100% process. Det var ju ganska. Nej, men det var helt inte. Det är bara för liksom som att se det som ett perspektiv runt om alltså till först här till Bretland och så arbetar du som producer. Du just och du blir nog involverad så att man gestor så blir du mer involverad i Orka och det var nu i flera år, va? Ja. Det var nog så till synd vi Orka att är center så för mig chatten men så listerliga arbete kan man kalla det. Och här var det nämligen för så är det också dogma synd och från gränser till avakart men det var så dogma-list vi tar in i fjälls och så att vi där vi skulle göra tónleik vi två som är här på så. Akkurat, jag hörde nekomata ja. Och så hinvägen så går så just att tónleik det är här som tøkni passenger det vi har bitcha för eller så. Det här är inte att min så listade chatten som är så möte mellan tónleik eller list och voice eller list och tøkni så jag håller här alltså ta för mig så. Ja, det verkar så ja. Ta minst i prata vet jag inte. Ta var det till här att ja men instrument kvalitet alltså. För sig att det ska vara det instrumentet du köper musikhandeln alltså. Du kan ta en borrplatta och skava och henne till ett ljóð och eller gör också helt annat alltså. Anna säga och säga jag något och hur ljóð det eller vad du gör alltså. En ambolt och hammare. Hvis du fartar ljóð på en viss mata och så då att Mike upp på en sån mata eller vad nu gör alltså. Det kan skulle vara spännande ljóð du kan se i en sammanhang. Hur musikalisk kan sammanhang. Ja, absolut. Ja, det är för så vitt jag vet sen att du nämner nu att det dekonstruera alltså bara dekonstruera tónleik men också för det alltså kvart av vi gör det och kvart av vi gör att vi spelar det börjar sätta att jag ser det såna spårningar. Men här var nog snägga rytmiker upp i stadverk och i Orka. Ja, absolut ja. Och ett annat är att det är som John Cage vi alltid tónleikar. Ja. Jag hade just till pastor av till skolan på något sätt. Ja. Jag du ser att jag hade pastorn var ju en första pastor av vid arbete ta vart här interest så jag alltid tónleikar. Vi går inte hästar eller så vi skulle väl spela på som du ser så som jag spelar på. En prekonstruerad gitarr som några amerikaner just. Vi just vi ser också som är mer höskande för en förskan på skulle för ganska. Det så det också ja. Det också ja, det var nog så avvars det så fjällsnön där. Det finns nog snägt stottliga alltså. Jag hörde från Jon han är väl och han var en spjuer och du är inte. Jo, han spelar där och säger men han röstar via plattan. Han Bachelor Jon alltså. Ja, han spelar kost. Ja, nämligen. Han plattade prata om det är spännande där inne här i fjällen. Ja, det var jag hörde nog snägt från Thames om det alltså. Och att det var också en forskjelliga ljud som kom här till oss som också så det inte själva rått och ivra så att nej eller göra så det var det några sort då, ne? Ja, vi hade mikrofonen i fjällen och det ta ena läge av plattan som heter Volmar. Ta ett nät som försöker jag minns om vi korta credits ni hade vi skrev att det var lite vocals till den där rätt nät men det som är stort vi till den är att här är inte sampla i över till den här till allt live det är bara okej hon väljer och fälter faktiskt vi tónleiken det var här vi flänte så sett jag minns det var något som hilarious om att det så var så stort lite alltså nämligen
Hon bälja hon förstår bitet mer eller mindre alltså. Ja, det går ju jag alltså. Men det som är så fest med land är att här integrering det land och på ett touchpunkt point är en här så ett breakdown här trummar för ut och så här. Ja. Och point är en öll kom in efter så har man så jättestörst poster mer än 8 meter nej jag ska så. 4 meter lång poster. Ja. Pop man koyrir. Han kom ju mellan in med ett upptag. Han också som vi för att göra take och något låt. Så han koyrir det poster efter men det sitter perfekt till akkurat alla kom in efter. Jag så här racer. All right. Det blir så en det effekt. Stort nya såna land att gå så till allt är bra live. Och det arbetar vi det hade jag snackat som fascinerar mig gus ting kom arbetar vi att man var att göra ecology. Ja, nämligen. Orka och läget vart Walmart det? Walmart talar ja. Ja, men det hade vi skulle spela här i mitten här. Ja. Jo, spel. Det var skoj. Fantastiskt spännande det här via sin tonlösning till gjørdi här i Orka. Hur ser vi Orka? Är det stadigt till eller är det projektet liksom sort näka som kommer för eller vad händer här? Alltså det var alltså vi går några plattor och den första plattan var så vi som var meðan och snäll turnerade vi då i en 2 år alltid. Och så gjorde vi en ära som ett euro. Inte på samma som premisser som levande öja. Men sen för fjälls så får det in i saftsöl och
satsölna i Hann. Vi törsarna Hann. Mhm. Och Ja, det är afton ösnljöv. Ja, Ja, här är ösnljöv. ja, för luckan. Det var extremt spännande. Vi har inte granska och inte ta omkvar, men vi börjar att sampla nek morta. Och typ att alltså ankra lön hälften är nog pura live och så hinner hälften är vi börjar att sampla. Och så turnéerna till tävplatsen och ta gjørdi vi den airplats mot Leipzig och aftan av täv för jag arbetar samman vi ta bor ju att i England. Så jag arbetar samman vi en enskar dam som heter Francine Perry. Och vi tar oss och mynta bara vitbergen så med annat så jag var i England och då till syndrom stäntligt. Det är syndrom pastreisen av hur Orka ofta fungerar. Man brukar ta sig mer nära eller så. Ja, nämligen. Och det blir ju till det flickva tonleikar efter fram så är fortsätter syndrom som en duo samma vi Francine. Och vi tar så vi har arbetat alltså vi har spalt hampliga men inte vi förrän har bara spalt jag vet inte så ofta det spalt för en 5-6 för ganska luxury. Du Francine katter henne bakgrund är en instrumentalist eller tekniker eller vokalist eller vad är det? Hon började som trumspelare. Ja. Så hon spalt alltså hon spalt percussion vi Orka tar vi där framför. Ja. Jag är mer electrician och hon har spalt alltså spalt allt percussion eller så visst. Ja. Så vi har haft urregjørst åt landet. Ja, här var helt smia sen jag åkte. Och det var en helt smia sen. Ja, nämligen. Ta förut att inte fra och att det samma är alltid att vidare la Orka är synd på en måte virka som du försvunnit och radarna här i förgrunden eller så. Men det är med annat att det blir rena mer elektroniskt och inte jag bostanvanta. Ja. Sen snäggvarn, ja. Ja, praktiskt. Vi har så spalt också när vi England i helter och i Frakland i så. Men samtidigt hade det utgivits redan i utgåvan så var 2016 hade jag välkom ut. Och det är också fullkomliga elektronisk plata. Men så att säga att ljóðin är sampla från Orka instrumenten till Orka ljóðföring. Okej. Och talar sig Orka ljóðföring, ta är det typiskt kvärt. Ja, det är så ljóðföringen som vi byggt och tar i fjällsnum. Alltså det är en bachelor som vi gjorde vid en pella och ett orgel som vi gjorde vid luft som bläser ner i flaskor och källsörst. Ja, det ska det blev fullkomliga Petters under sampla och typ lasten. Ja, men så har det här så kunde du spela på tangenter det får det som miljoner cirka. Ja, nämligen. Men annars bara ligga runt av i Orka att det var i förrjun så aktivt och ta var han själv Karl Sverresson. Ja. Han var vi. Ja. Ta första line-up det var Karl Sverresson och Ola Jakobsson och jag tror så av Brynnes här sitter crossover vi att det är gjørdi. Man kan säga att och på Lash när vi tar vi får komma inte från klickcase kan man säga och jag kan Andreas av Brynne eller Jakobsson kommer inte från gjørdi. Så det är inte samma renning i mitten tar på balkan kan man säga och så estrogen väl om på ja. Och så har vi Karl Sverresson som vi tattlat och försöker vara utblåstra bägge klickers och gjørdi som så på en måte han var inte bintelig smittling. Jag hade så retrospekt så. Samtidigt var jag och vi har platen som ösnen för klickers och Magni Højgaard som är Tofton. Han spelade vi att Marigold. Okej, jag minns det namnet, ja. Och här var bland annat Knut Harberg Gerstestön och Simon Skorastön och Allan Thomsen. Ja. Och Janne Jalgrenstøster sang till versen och hon är vid till versen med främmande det. Det har kanske inte plats ut. I viken är allt. Okej. Det senaste tiden vi ut nu i Orka. Ja, så vi går och ser 2016 går så platna vi. Hon försöker skriva som en för från New York som heter A Lap Moment som jag samstarrar vi så en euro.
Och så går vi en EP ut. Jag har alltid varit 2016 och Lars och 2018 går jag från sin ut en single som är heter Juno. Jag har alltid nog så enfalt techno. Ja, det är tjej ofta. Det kunde kanske faktiskt vara att det är Juno från senaste som är från sin go ut. Ja. Det ser ju för längt. Nej men så fejdar det bara. Fejdar det bara. Bara så för som det Cheslin hade så kunde det själv först det, ja. Pröv spel här bara. Ja.
Annars tar vi skulle säga var att vi är akkurat för vi att mixa senaste läge och kommande. Ja, du arbetar du säger du arbetar vi en mixing och kvar det kan fortälja sin runt det. Jag skulle säga att jag från sina har arbetat jävligt. Nu kom covid ju så det är nästan. Och det är byggt för nu va, men vi arbetar på en utgåva i det har varit tatt på en 3 år. Jag akkurat för vi att mixa eller faktiskt mer vid halt vi gärna lite men så får vi ta att det väl vara tvär plaster. Aha. Så jag kan få mixa det sista läget och de första plattorna. Okej. Det kommer ut i år. Så det är som en sorts dubbelalbum alltså. Ja, vi vet Charlie men jag hade det går så utgörst att det kommer inte ut samståndet. Så det plattorna. Så men jag hoppas på att vår kommer ut i år. Okej. Intressant. Jag har faktiskt upp till en just flög upptäcker samma vi det gamla line-up någonsin. Eller pastor av den. Vi var och spelade en konsert i Fräkland de var 4 år, det var släkt sedan sånt. Då upptog vi det var vi pastor av till line-up. Det var den version och där Jackson och så Francine och jag och Jan Tirsen som vi då samstarvar vi för. Okej. Vi gjorde några och konan John Emily. Okej. Vi gjorde några upptag i studion John Franklin. Okej. Eller arbetar med Thames, va? Ja, nästa upp. Ja, eller faktiskt turnéer Bayer som vi senaste turnén. Och alla vi har turnéer som vi tog så spännande. Ja. Vi gör nästan plasten. Vad kan man se om så plattorna du mixar nu? Alltså Orka, vi samarbetar vi tillfär som till fyra review. Jag hade jag senaste album vi gav ut var och hon var som runt jag tog plattorna var vita gosse elementer. Hur kan det ske då nu? Och det är ankra lån som hade ganska bra tröjspår. Att det är ordentligt minimalistiskt. Fullkomligt minimalistiskt, ja. Kan spår vad det är om som man spelar? Kvar spår var att vi ser tror spår jag kan väl ta över. Ja, tryllen om det blik. Jag hade till en fottrumma och en så jag som en simpel skal men det är en sån metallplatta. Okej. Det är alltså en fotrum element och ett simpel element och ett orgel det var ett det kyrkorgel som vi spelade en konsert i en kyrka så samplade vi lika orgel men ena för ackorderna och ta samplingen så säger en ackord simpelt alltså. En ackord och så vi tar granska och till den. Okej. Spännande. Medan häst så är det så färdigt så i ljóddesign eller så eller vad? Det ser jag faktiskt ofta om det som är tendensen är det eller så. Ja. Men är det har hur ser man det är taktilt så men det känns som det är taktilt. Det är nästan som du ska alltid jag vet inte man kan säga man målar vi gör det men det är så tonlike något en extra så är som skriver melodier så det som alltså man är geoment. Och då är det känns säkert in ljuddesign och göra geoment men om det så gör poplar så det är som man är geoment. Också du i filmtermerna så nu vet jag tar Jakobsson tar filmar något snäck och så Torfinn säljer ganska eller jag lär säkert då tar skriva filmmusik och sånt där vet också du utan band och sånt. Om jag huxar i några skilda spårningar då. Alltså tar vi oss om tonlag och ljuddesigna så huxar jag automatiskt om film och sånt. Har kämt då också så gränsland här då. Ja. Jo, alltså jag hade ju också inte för lite också med Jerry är nämligen då ett cinematiskt och så. Samtidigt så har jag skriva tonlag till några filmer. Inte så näkvar. Jag just näck mer det som man kallar geoment men jag hade premissen när synter där som. Fortell, alltså jag visste kör den att det är en film. Vilka filmer du skriver tonlag till? Ja, det är länge sedan jag skrev den här filmen. Och jag huxar sånt. Ja, självant det. Det är Thames Valley mest vi på den här filmen till nog mer norskor och den kallades. Okej. Det var just några jävla flotta
man kan också säga att det är listade filmer och där öppnar vi Super 8 och så 8 mm. Ja. Och jag hade ösn man kan säga att det har nog snack moderna eller contemporary dans så. Men jag lyssnar då så att det är sant där. Ja, man kan säga att det är lista filmer vi som är dansar vi. Vad ska man säga danslista filmer eller? Ja, det har vi gärna sett och höra, ja. Ja, det är Ligger det på YouTube eller? Det är faktiskt inte det. Nej. Men det blir vuxter av och till alltså jag lägger några trailer och hemma så. Ja. Okej. Rammatik.com RAMMA rammatik.com. Okej. .com. Rammatik.com. Vi tar med den. Hade man checka ut, ja. Men det är så att jag håller premisserna ofta är det så mot man ger tar det ju till film eller ju till ljóðmyndir eller så just det. Jag har kanske en mynd i hatten och henne så det lägger ju till kan man säga. På den måten är det ja. Nu gjorde ljóðdesign eller ljóðmynd till att här tunneln, Estra-tunneln till dömes, ja. Som det åtta senaste som folk lade mest till. Och jag blir sån förviden hur det görs det. Kanske fortälja Luisen där. Vi ska fortälja allt. Det görs som du vill så men alltså det görs några upptöker först, görs det och så mixar du det behandlade på mat eller vad? Ja, alltså jag var ner upptök. Det är inte så speciellt. Men jag har ju kälten så är det nog större mån upptäcknar nere i tunneln. Och det är med det har borra och maskinen här på och ösnen med en ungen arbete så kvirran är nere det som en teacher som kvirra och allt det. Ja, det är vi så jag teach dig Johan och så omgörs det vi tält och till just det till ljóð för så så brukte det som ljóðkelter till kompositionen. Men så har vi ösnen alltså jag bara att lätt tunneln diktera alltså ljóðkelten kommer tunneln men ösnen tempo är relativt till att du koyrir genom tunneln så särskilt är lampen där och kan detach av tunneln va av luften och så därför fram vi att tempo eller tempo till tunneln som jag skriver är faktiskt baserat på ta tempo. Optimera till för kemin som du handlar. Ja, det är jag håller faktiskt så det kör all fjärs så det ligger där i tempo men det gjorde för så det syns vi vill göra så att vi också tar det kör fort som de flesta gör att vill ju gärna att tunneln spaltar vi att det inte var totalt stringent tempo men du får särskilt faktiskt den synkopera rytmo. Ja, nämligen du driver ju att fram och synt Ja, det vill gärna att tunneln skulle vara en visspelare hellre än att diktera. Ett tempo eller så. Och det helt blev inte mer playful, som mer spännande. Ja. Ja, det var det måste. Ja, men det måste ju så äckligt väl ja, visst stort lite, ja. Och så har vi annars lärt ta tog in ta så det så baserat på forskning som tumman. Att han tog in det tekra koyrir från det är hukt efter så anatomin av tunneln och så inte att du koyrir alla anatomin av en teori genom tunneln är att du koyrir från ingången till rundkörningen och så den rundkörning och så då från rundkörningen till utgången. Det sa jag som så hövs eventen att du koyrir genom tunneln. Och så skriver jag ett pett till första av sån här alltså det sägs tog in det tekra koyrir från inkursion till rundkörningen så länge tog jag täcker ett pett i tónleikastation som jag skriver. Så det filter tog jag med sig strukturen filter för så vet anatomin av tunneln. Visst är det mening? Jo, det är alltid. Jo, det kan man gott skilja. Men brukte du negativ på där? Ja, jag brukte jag halte vi hesten här som det är vi omkring liknande verkskatlan ta alltså utförslan av det terrorist men till ösnen finns det kvärt och kviet och görstockar som kan ta till. Ja, akkurat. Så jag arbetar vi huskosten och jag har andra luxust. Det känns inte very idiot men jag plejer ofta då med att börja tullja på projektet.
Självt om vi bara brukar en eller två dagar eller att det är i mitten några timmar här det. Men det är väl att ha den koyrande. Akkurat, så det växt det färt till att växa bonus. till organiskt eller så ut tanken. Ja. Bonus eller så. Du vänder vita och nämligen det blir mer som du säger det blir big för hos det och så som kanske nej så börjar man till dem så att hålla sin jönsrätt och långt man vänster i tankarna så kör man till bort väl och stanna helt och hänt så ösnä ofta att jag har lagt mig så var äntligen vakten efter natten så lyckas skriva också nýggjar som jag ligger med røtur eller så. All right, ja. Alltså det är som har det här att det kommer en idé upp du vaknar du måste bara simpelt ha en ny omständighet så du följer att du inte hur waste det så ganska komma att arbeta och göra vitt så att ja absolut ja det är ett annat som en annan grund till att jag börjar skriva att forskott ner är för att göra plats till nytt forskott in i hötten. Nämligen så helt lika akkurat. Så jag ska gå minnas det är forskott som jag hejar då så jag har inte plats till att utveckla nytt forskott. Nej det är det. För utveckling. Men vad tror jag det är gå eller vanligt det är för så vitt omsorgna. Så jag bara göra plats till locker som så eventuellt kan vara än mer spännande. Ja, det gör mening. Jag ser det här för tøyna, så du är nu under bors så färg för tøyna. När är det väl lunch färg nu? Ja, vi tar väl mer än 2 år. Så det är väl gott. Tal sig vitt så är det to och onsdagen, Kirsten Högadötter. Vi bor samman i London. Jag vet inte. Jag bor här 13 år tillsammans. Alltid hon börjar se om bor i 11 så. Hon kommer nog här sen 13 år. Så det har det nog så näck vi fälla vi London här. Ja, absolut ja. Och jag har alltid det här vid här hvis man kan säga att chatten och gossirmunna så vill jag se henne att chatten och arbete han är sprotten eller så vi följer och i fjällen och så där så är han absolut bonar i London allt man kan säga. Det är som vi fäller att jag har ment lyssna jamma. Så mot hoppa att omstunder blir normala att vi gasar en rymlig kött här i London och är stannar runt om i världen det är snäck för lockdown och så. Men det är snacka helt annat. Ja, alltså det är man ska inte sjuk och eller något liknande i huvudet men det är gott för mig att bli ordentligt fest røtur av nutchen i färgen. Och inte kunna färna och ösnen särskilt att vi pratade vi den fashion som var i London som inte kunde färra tom horna för en timme om det är något utom horna det var helt vanligt så då. Ja, det är förfärligt alltså. Montlat är byggt och egentligen man gör i husen och planta ut frö i sommar och det var från fjärna och så vet. Här var det spännande ljóð i fjärden alltså. Ja, absolut ja. Ja. Ja, men på den måten att kunna vara hemma till så timingen när vi flyttar var för så perfekt. Och det så just så nu du brukar utveckla till just såna ljóðmyndir som det här men det såna uppgifter faktiskt inte kvar månad eller hur det? Jag gör nog snägg för tvinna. Jag arbetar när vi fast 8 land. Med annat så har vi jag arbetar sammen vi några folk ur det är ju Danmark och Ryssland alltid. Så ska man förklara det. Alltså vi tar upp till rumklankar under vattnet. I färgen. Man kan säga att man tar ett impulse response. Ja. Jag vill säga att vi kör en högtalare som tåler vatten. Vi tar väl ut i här förstås i färgen. Ibland ska alla fjärden och Västman och sånt och förstås. Kör en högtalare i vattnet som tåler vatten och så kör en mikrofon eller en hydrofon som det heter som tåler vatten och sen ner i. Och så högtalaren så kommer ett ljud som ljud på centrumata och så det är också stort så då har det echo eller rumklanchen ner under vattnet och mikrofonen uppfänger det. Så att han har så täckt upptäckna av som du upptäcker och så man kan säga att man tog 30 ljud från som du kanske inte hade där. Du fjärnar det ur alltså det är en algoritm som på en måte fjärnar upprunna ljud men efter är rumklankren.
Och det vill säga att så kan någon som sitter i Hollywood han gärna ha att köra sitta mixar en film eller också rätt och nu drunknar någon i filmen. Och så rör det ganska mycket men så det här det jag som te under vatten och i då. Så du kan bruka det som att plug in effekter sätta av eller? Nämligen så kör han till och så gör det som att vi går för att drunkna skala filmen eller Westman och sånt. Ja, skulle du så sälja det till isotope eller något sånt? Nej, alltså jag håller för jag vet inte det som är ju att jag skriver ett ambient verk till den här rumklash. Ja, så brukar den här. Så if jag skriver ett verk som på ankramata ska ta utgångsstöd i omkörningen under haven i färgen. Och så har du här effekten av alla tvåorna liksom. Ja, jag kan gå så arbeta igen. Ja. Och så tar man det står det här är ju en konstanter i färgen kan man säga. Det är inte ju vänta ju inte här någonstans. Det där. Och vi och server i beta att vi då känner någon som enten lever vi där här någon eller då touchar vi det alltid så det. Ja, det är bra. Jag skrev att det sticker i höstet så det är spännande. Och ett annat som är det som en uppgåva där att ta initiativ. Det är en uppgåva som och du och det här internationella teamet. Ja. Är det för kan köpa det en utländska? Jag kan man säga det är det som är producenter. Alltså det är en lista böcker. Okej. Och det är det som är det har ett jävla spännande projekt annars är det framför under vatten. Så det är en riktig jämförelse som det framför vi i akvarium. Shit alltså. Så då det första så jag konsert så där så är det först en akvarium så spelar det under vatten. Det syns ju under vatten. Ja, det är fascinerande. Ja, det kan jag alla, ja. Så det här gör jag och så skriver jag till autobarn på nu samma vi strände båten. Okej, ja. Vi skriver ett stitch som ösnär det är mer än sammanränning till en klassisk tonleik och elektronisk tonleik. Ja. Och den granska sin drog vad man kan göra här på. Ja. Och så det kan avskriva först andra. Akkurat. Och så skriver jag ösnär till också allt gång för sig subterra för töjna. Ja. Det blir ett undervannstänke och sån här underkör fonden och så ett annat projekt som är till ett laboratorium i Frakland som tar granska i dark matter. Men det ligger 300-400 meter under jord. Ja. Och här är poängen vi att bruka det eller samstarva vi vetenskap som granskar i sån dark matter. Det var det. Och bruka ta data att diktera en tonleik eller så. Det ser där för komma synd några teljåmässiga aspekterna av dark matter alltså. Ja. Det finns det över. Visst det finns det skulle vi det synd finna det här ja. Det är ju troliga spännande. Det är ju ordentligt space som man säger. Ja, absolut, ja. Men alltså Stuttle där. Jag är så spänd på att granska nya uttrycksformer och jag vet inte man kan gå på population vi framtid och så men det är spännande att och trots så vi inte kommer vi är eller så det är vi att jag vet att kvarser. Ja. Så att lätt sån tänk how avskan att tonleik. Jag har alltid det som förra. Det går sig det som är blir spänt på det så. Ja. Det följer för listan vi är. Men fantastiskt avvärst att höra Jens och hemma insätter gå ett vi ett sån projekt något du har igång då. Det ska vara spännande att höra mer till ett försäljare så att men tack för att du gav dig tid. Jo, det är sånt här. All the best. Ja, aflej. All right.
hetta var så tar vi tatt og i mikrofonen av hesson sinne. Vånande finket ditt negborsur. Takk for at ditt lufta av. Vi er etter om 14 der.